Jo, Hannes, den äldre, som sagt garvare, jobbar mycket med läder. Först i Sverige med skinnjacka. Jag har gjort på älgkadaver och ängsull. Dålig passform, fanns ju bara i Excel. Ingen att ha. Han hade fel på ögonen. Han hade ju kollat för mycket på myrstack, dåtidens tv, fått fyrkantiga ögon. Såg inte nå. Kunde inte klä på sig själv, vägra hemhjälp. Men ska jag inte hjälpa dig? Jo, Hannes, aldrig i livet. Jag kan klä på mig själv, så han drog på sig någon skottkärra, grävling, gick till jobbet. Ja, såg inte klok ut. Men folk tyckte synd om Jo. Hannes, och ja, man handlade hos han för vad synd om han. Och imperiet växte och växte. Ja, och här är väl därför som Tornebon än idag kanske ser lite annorlunda ut än övriga Sverige och Finland. Jo, Hannes.